Ja, jag är i ett nytt klassrum. Jag har ett nytt klassrum, eller idag har jag ett nytt klassrum. I mitt vanliga klassrum så jobbar de på våningen ovanför. De borrar i golvet ovanför. Så att det är mycket ljud. Det låter mycket. Så, jag har bytt klassrum och använder det här klassrummet idag. Men vad ska vi prata om i den här videon? Ja, jag har fått en fråga och jag har fått den här frågan ganska många gånger. Och det handlar om skillnaden mellan skriven svenska som vi skriver och svenska som vi pratar. Därför att, ja, svenska som vi skriver, det är ungefär som jag pratar nu. Det är korrekt svenska. Men svenska som människor pratar, den är annorlunda. Och väldigt ofta om vi har flera ord, så vi säger dem som att det är ett ord. Alltså vi kollapsar flera ord tillsammans när vi pratar. Så, vi ska titta på det. Vi ska titta på det. På tavlan här har vi en dialog. Två personer som pratar. Så vi kallar dem Stefan S och Erik E. Stefan och Erik. Och de pratar. De har en dialog. Men jag har skrivit dialogen på samma sätt som vi pratar. Till exempel första meningen här. Stefan säger: "Vad ska du göra i helgen?" Vad ska du göra i helgen? Men så det här är alltså som man pratar. Ni kan inte skriva så här. Det här är inte korrekt när man skriver. Men om man skulle skriva som vi pratar, ja, då blir det ungefär så här. Så jag tänkte att vi ska läsa dialogen och vi ska fundera, ja, vad säger personerna om vi skriver på vanlig svenska? Vad säger personerna? Så, vi läser dialogen först, så ska vi se om ni förstår. Och nu, jag kommer från norra Sverige och jag bor i norra Sverige. Så det här är en vanlig dialog i norra Sverige, en norrländsk dialekt. Så kom ihåg det. Det här är norra Sverige. Så, vad ska du göra i helgen? Nej, inte så mycket. Hur så? Jag tänkte bara höra om du ska med till Luleå. Vad ska du göra där? Jag måste köpa några nya skor och så ska jag hämta en soffa. Behöver du någon hjälp att bära? Jo, jag skulle ha haft med mig någon. Jag kan följa om du inte far så tidigt. Jag farit före 10. Det blir bra.
Mm. Förstod ni dialogen? Ska vi se. Vad ska du göra i helgen? Nej, inte så mycket. Hur så? Jag tänkte bara höra om du ska med till Luleå. Vad ska du göra där? Jag måste köpa några nya skor och så ska jag hämta en soffa. Behövde någon hjälp att bära? Jo, jag skulle ha haft med mig någon. Jag kan följa om du inte far så tidigt. Jag far inte före 10. Det blir bra. Mm. Hängde ni med i dialogen? Jag pratar ju lite snabbare och ja, mer som jag brukar prata när jag träffar kompisar till exempel. Men ja, vad säger personerna? Vad ska du? Vad ska du? Vad ska du? Men när vi pratar, vad ska du? Vi ska se om vi kan komma fram lite. Så, gör. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Ja, i helgen. Vad ska du göra i helgen? Vad ska du göra i helgen? Nej, inte så mycket. Ja. Nej. Nej. Förstås. Nej. Inte så mycket. Oj, ser ni? Inte så mycket. Nej, inte så mycket. Hur så? Och hur så? Det är ett uttryck. Det betyder ungefär varför frågar du? Varför frågar du? Hur så? Jag tänkt. Och då kan vi se att jag tänkt. Ja. Är jag. Så. Vi ser ju. Ja, jag kan till exempel säga. Jag ska inte göra så mycket. Jag ska inte göra så mycket. Jag och när vi pratar ja. Jag tänkte bara höra. Jag tänkte bara höra om du ska med. Ja, här har vi en förkortning. Om du ska följa med. Om du ska följa med, ja, till Luleå, säger vi oftast bara till Luleå. Och de här städerna, Luleå, Piteå, Skellefteå, Umeå, städerna i norra Sverige, då säger vi inte å. Men det är på min dialekt. Så vi säger Lule, Pite, Skellefte, Ume. Så är det. Jag tänkte bara höra om du ska med till Lule. Jag tänkte bara höra om du ska följa med till Lule. Vad ska du göra där? Ja, då vet vi. Vad ska du göra? Vad ska du? Vad ska du? Vad ska du göra? Vad ska du
göra där. Jag måste köpa några nya skor. Ja. Jag måste. Jag måste köpa. Några. Jag måste köpa några nya skor. Och så ska jag. Och det här är inte helt korrekt. Men kan man tänka också ska jag? Ja, egentligen inte. Korrekt svenska så blir det jag ska också. Jag måste köpa några nya skor och så ska jag hämta en soffa. Ja, det blir ju punkt egentligen. Jag ska också. Ska jag. Och så ska jag. Jag ska också hämta en soffa. Hänger ni med här? Också. Det är vanligt. Sen, de andra här. Ska vi se. Behövde nå? Behöver du någon? Behöver du någon? Behöver du någon hjälp? Behöver du någon hjälp? Behöver du någon hjälp? Och ja, det är att. Hjälp att bära. Hjälp och bära. Att och. De säger vi ofta som å. Å. Hjälp och bära. Hjälp att bära. Och då ser ni här. Jag skulle ha haft med mig någon. Jag skulle ha haft med mig. Jag skulle ha haft med mig någon. Alltså någon behöver följa med. Jag skulle ha haft med mig någon. Jag skulle ha haft med mig någon. Jag kan följa om du inte far så tidigt. Jag kan följa om du inte far. Ja, far. Far är ett dialektord som betyder att man åker eller reser eller går. Far. Om du inte åker. Åker på vanlig svenska. Ja, så tidigt.
Jag far inte före 10. Jag far inte före 10. Jag far, åker. Jag åker inte. Jag far inte, jag åker inte före 10. Före 10, före 10. Det blir bra. Och det här är dialekt. Det blir bra, det blir bra. Det blir bra. Det blir bra. Så. Vad ska du göra i helgen? Vad ska du göra i helgen? Nej, inte så mycket. Hur så? Nej, inte så mycket. Hur så? Jag tänkte bara höra om du ska med till Luleå. Jag tänkte bara höra. Vad ljus det blir. Jag tänkte bara höra om du ska följa med till Luleå. Vad ska du göra där? Vad ska du göra där? Jag måste köpa några nya skor. Och så ska jag hämta en soffa. Jag måste köpa några nya skor. Jag ska också hämta en soffa. Behöver du någon hjälp? Behöver du någon hjälp att bära? Behöver du någon hjälp att bära? Jo, jag skulle ha haft med mig någon. Ja, jag skulle ha haft med mig någon. Jag kan följa om du inte far så tidigt. Jag kan följa om du inte åker så tidigt. Jag far inte före 10. Jag åker inte före 10. Det blir bra. Det blir bra. Det är vanlig svenska. Åtminstone vanlig svenska som vi pratar i Norrbotten. Eller Västerbotten. Norra Sverige. Tack för mig. Vi ses.